Det som är spännande med inköp är väl att man vet inte riktigt vad man kommer i mål med. Man börjar med en sak och det kan sluta med en helt annan sak. Det kan hända saker på vägen och det finns en dynamik just i hela processen innan man kommer i mål som är intressant. Och även man har en inriktning, man tror att man kommer välja den leverantören, så kan det vara helt annat val i slutändan. Några specialiteter jag tycker har är att jobba mycket med outsourcing och vendor management. Att följa upp leverantörer och se att det ger effekter i verksamheten. Och jag tycker att det är bland det viktigaste av hela inköpsprocessen. Det är när avtalet och allt är tecknat och klart. Det är den perioden när man följer upp och ser att det ger effekt det man har köpt in. Ofta släpper inköpare ansvaret där och det är inte alltid det går som man har tänkt. Sen har jag jobbat mycket också inom kundtjänstområdet. Varit ansvarig för en av Sveriges största kundtjänstleveranser och följt upp den. Och det är mycket att göra med människor också. Att få dem att leverera mer än man förväntar sig. Då har man lyckats med inköpet. Om man anlitar mig som konsult så får man en specialistjournalist som kan både gå på djupet men även bred genom IT och inköpsområdet. Så kanske inte ser inköpsprocessen och inköp som andra gör utan kanske tittar steget längre. Att även få med helheten i leveransen och hela cykeln som inköpet omfattar. Som jag ser som en stor fördel.